saker härifrån. Vi ska väl in i bil vad jag tror. Jag kan du ha lite koll på honom kommer upp från källan om hissen kommer? Ja, det var den. Ja, du. Nu har jag rensat från mitt bord också. Vad sa du? Nu har jag rensat från mitt bord och sånt. Alltså, vad bra. Men det var inte bra. Ska jag köra upp de här sakerna också? Vad sa du? Med mitt bordet jag hade, så ska jag köra upp den också kanske. Det är bordet? Ja, det ska upp. Men den där hade bredvid där också, den uppe. Ja, den är väl redan uppe? Antagligen, ja. Skruvar du loss lampan, ta bort allting på bordet och så ska vi bära ut bordet. Och Men Annika? Ja? Annika då? Att det här ljusbordet är Maria Elving tar över det ljusbordet nu. Ja. Så hon, ja. Hon kan ta över bordet också kanske? Kanske nej, för... då, det ska hon inte ha utan det ska upp. Men bordet... Det ska upp. Jo, kanske har du där uppe, menar jag. Va? Okay. Nej, det tror hon inte. Men ljusbordet är jag inte ut så. Nej, men bordet ska upp.